Låt mig få visa er hur man blandar fisk. Elixir. Först tar man några... vad var det? Haha! Ett torskspröd. Nu har jag det. Mitt minne är inte vad det har varit. Det är därför som jag har skrivit den här sången. Om du vill vara med om en otrolig förvandling, då måste du ha rätt ingrediens. Ta en liten nypa ljus och be en torsk några skägg och strån. Kväm en bläckfisk på några droppar bläck. Det är helt otroligt och magisk fisktastisk, men sant. Det är helt otroligt vad vetenskap kan. Plocka dig en anemon ifrån havets blomsterbäddar. Blanda alltihop med i en skål. Snart annars du med gällar, men innan du kan bli en gädda, blanda i ett äck från någon ål. Det är helt otroligt och magisk, fiskfastisk, men du, det är helt otroligt vad vetenskap kan. Du har aldrig drömt om en dryck som kan helt utan risk